Yo. Välkomna till Sneakers Creepers. Mitt namn är Damir. Sneakers Creepers. Where'd you get those heaters? Jag måste komma på något intro. Men välkomna till min kanal där vi pratar om sneakers. Vi kör recensioner, sneakersnack och allt möjligt. Det känns som det var 100 år sedan jag gjorde en recension. För det tog så lång tid att klippa och filma Mid Journey-videon och Sneak Peek 3. Så det känns som 100 år sedan jag gjorde en recension. Jag vet inte riktigt varför, men ja. Men idag har vi speciell dag igen, för vi har en icke Jordan en gång till. Nu ska jag fan lägga mobilen någon annanstans, så inte den bör vibrera igen. Jag lägger den där. Dagens sneaker är fan, folk kommer tro att jag slösade alla mina Big Dog sneakers på de första videos på. Vänta, det här är inte dagens sneaker. Det är ju Reverse Mocha. Okej, jag förbereder till dagens sneaker och det är Foam Runners. Nej, det är inte. Men det liknar Foam Runners. Eller hur? Jag ska bara lägga. I'm sorry, baby. It was just for the video, baby. Jävlar. Ja, de kan jag inte sälja nu för det finns bevis på att jag kastar dem. Dagens sneaker. Adidas Adifoam. Q, aka Angelina Jolie. Så Adidas Adifoam Q, aka Angelina Jolie. Okej, så ni ska förstå metaforen. Här har vi Brad Pitt. Alltså Brad Kanye Pitt är detta. Här har vi Jennifer Adidas Aniston. Så Brad och Jennifer Aniston, alltså Kanye och Adidas, när de var gifta. Och här är de en lördagsnatt. De har Netflix and chill. De mår hur bra som helst. Och så kommer Angelina Jolie här och bara förstör allting. Get it? Get it? Okej, en liten kort sammanfattning för de som inte har koll. Kanye West startade Yeezy tillsammans med Adidas och förändrade sneakervärlden och sneakerindustrin för alltid när han skrev kontrakt med Adidas. Han hade en årslön på $220 miljoner och royalties, och Adidas drog in cirka $2 miljarder per år. Så det här är en av de mest lönsammaste samarbeten i industrin någonsin. Nike och Jordan Brand agerade som T-Rex i Jurassic Park-filmerna. De var på toppen av näringskedjan i alla dessa år. Men så kom Yeezy som Indominus Rex och vände upp och ner på allting. Och förra året så avslutade Adidas samarbetet med Kanye West. Så Yeezy, det existerar inte längre. Adidas äger patent. Så de kommer fortfarande släppa Yeezys, fast det kommer heta någonting annat liksom. De har fortfarande inte börjat göra det. Och om de inte börjar göra det snart, så kommer de behöva ta en förlust på $1.3 miljarder. På grund av att de har ju så många Yeezys kvar som sitter där, som ligger där på deras lager och samlar damm. Så, varför döpte jag den här skon till Angelina Jolie? Och det är ju för att det här är den sneakern som började hela kriget mellan Yeezy och Adidas. Mellan Kanye West och Adidas. Kanye var inte blyg med hans ordval på social media. That's right, you're not Hitler, you're not a Nazi, you don't deserve to be called that and demonized. Well, I see good things about Hitler also. Gällande den uppenbara likheten mellan de här och Foam Runners. Han tyckte att det var en usel, billig kopia, och eftersom stölden hände internt så tyckte han att Adidas gick över gränsen. Och det här är ju samma snubbe som försökte sno Taylor Swifts VMA Award för att han tyckte att Beyoncé förtjänade det mer. Yo Taylor, I'm really happy for you, I'm let you finish. But Beyoncé had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time. Ja,
Han gjorde detta live så att hela världen kunde se det. Så det är ju självklart att snubben kommer flippa ur. Han kommer flippa ur rejält, vilket han gjorde. Adidas har ju aldrig liksom gjort något pressmeddelande om detta. Men de gjorde inte situationen bättre. De gjorde istället en fjutis TikTok när allt det här pågick. Me? Am I the drama? I don't think I'm the drama. Maybe I am. Am I the villain? I don't think I'm the villain. Vilket bara gjorde situationen mycket, mycket, mycket värre. Och på ett sätt så bekräftade de även att de här är väldigt lika foamrunners. Men enligt Adidas själva så har de hämtat inspiration från Adidas Quake-skon som släpptes för många år sedan. Jag tror de släpptes 2001. Men om du jämför foamrunners, Quake och Adi Foam Q så, alltså, det är väldigt tydligt. Får jag hatar när man säger för jag måste alltid klippa bort. Och så blir det såna. När man klipper bort det måste bli bättre på det, goddammit. Den mjuka inredningen gjord av bomullsblandad polyesterväv som lätt formar sig efter fotens form på grund av sin elastiska natur. Denna avtagbara stickade tossan ger en riktigt trevlig plats för foten att vila på eftersom den är mjuk under fötterna. Fodret är fotnära som den sockliknande Yeezy 350 Boost V2, men Adiform Qs invändiga strumpa är mycket tunnare. Det är en mild beast som låter dig njuta av bekväma steg. Komforten beror på den galet mjuka Adi Plus dämpningen som ger dig extra studs för varje steg, och det finns gott om dämpning. Det är som att ha 4 eller 5 lager av kuddar när du går i den här skon. Den kommer med en värderad värld inuti. På grund av den mjuka och porösa stickade tossan kan du förvänta dig att denna sneakern ger dig svettfria fötter. Och om foamrunners exponerar dina fötter från yttre element med de stora perforeringarna över hela skon, håller fodret på Adiform Q dina strumpor och fötter rena, särskilt om det regnar ute. På baksidan finns det gummistativ på framfoten och hälen, vilket ger ett fast grepp. Adidas Adiform Q definieras av dess benvita skulpterade exteriörer konstruerade av en blandning av lättvikts EVA-gummi. Den exteriöra ovandelen accentueras av dynamiska linjer och utskärningar för ventilation och snöring. Interiören har en grå prime knit konstruktion komplett med tungor märkta med Adidas 3-foil-loggan i kontrasterande ljusa orangea detaljer. Kommer ni ihåg hur hård Adidas Superstar var? Hårt, väldigt hårt. Adidas Adiform Superstar. De här är mycket mjuka. Jag menar, kolla. Du kan göra så här. Man kan böja på den. Jag tycker detaljerna på den här sneakern är väldigt coola. Alltså formen är väldigt cool här framme, hur den är designad. Och här bak, texturen. Det gör att skuggorna studsar överallt och ger den här sneakern en unik look. Och det ser ut lite som en dinosaurieben, ett drakben, själva sneakern också. Så jag tycker de är riktigt snygga. Men jag förstår att den är väldigt speciell liksom. Jag förstår att många kommer tycka att den här är ful, för det tar tid att vänja sig. Och jag tror inte du kan landa någonstans i mellan, antingen gillar man den eller så hatar man den. Men om du har rätt byxor eller sneaker mjukis, som jag kallar det, alltså de här sweatpants där som är tajta vid vaderna, och om du kombinerar med rätt färg, till exempel svart som jag kommer göra när jag filmar on feet, så kan det se riktigt, riktigt snyggt ut. I och med att den är i 2 bitar, skosnören funkar, alltså den har 2 funktioner som skosnören, vanliga skosnören, men sen den gör ju att strumpan sitter fast. Och nu när jag tog bort den, alltså kolla. Vet du hur svårt det kommer vara att sätta in den här och sen sätta skosnören mellan de här små hålen? God damn, ser ni vad jag gör för er? Ställ upp för dig! Big dog! Men så ser ju sneakern ut när den är ju i one piece, såklart. Och så här ser den ut när den är i 2 bitar. Så det här är strumpan, och det som gör den här sneakern så pass så bekväm är ju den här Adiplus-grejen här, dämpningen. Det känns som verkligen som att du går på kuddar. Och sen har ni såklart the controversial foam. Jag ska vara ärlig, foamrunners är skithäftiga och de ska vara mer bekväma, men det är inte riktigt en, alltså, det är inte riktigt en sneaker, för du kan inte ha det ute i och med att det är så stora hål. Dina strumpor kommer ju, alltså, du kommer bli smutsig. Det här är ju mer som en sneaker. Därför tycker jag de är så häftiga. De här gillar jag verkligen. De är väldigt, väldigt bekväma. Jag tycker de är unika, jag tycker de är snygga. Och där kommer Klaus och han med sin röv. Ja, i alla fall. Vad tycker ni om den här sneakern? Tycker ni, håller ni med att jag gissar på att ni kommer tycka, men Klaus, kan jag få filma eller? Alltså. Vänd lite kameran. Ah, ja.
Vad tycker ni om den här sneakern? Håller ni med? Är de coola? Är de snygga? Eller är de fula som jag misstänker att ni kommer tycka? Jag frågade wifey vad hon tyckte. Och jag frågade Rille, en av mina bästa vänner. Och båda tyckte att jag var galen som tyckte att de här var snygga. Men vad tycker ni? Eftersom det är ingen exklusiv sneaker så har vi en piece of shit låda. En vanlig låda. Liksom inget speciellt med den. Inga extra skosnören heller. Det är bara de här dyrare sneakers som får det. Så det är vanliga. Prenumerera, följ mig. Jag uppskattar dig väldigt mycket om du börjar följa mig. Och klicka gärna tummen upp. Det är väldigt, väldigt viktigt att ni gör det om ni tycker om mina videor såklart. Och ja, det var allt. Jag hoppas som vanligt att vi ses nästa söndag. Pow! Jag tänkte på något stort, du tänkte på något nytt. Du ville köra något fort, du tänkte bara på det.